till våra systrar och bröder. Vi låg över en stund i norra Hagalund, men nu går vi hem till söder. Vi går för vi har inga pengar, hem till våra kuddar och sängar. Klockan är åtta och natten är borta. Vi går för vi har inga pengar. Solen går upp över taken där Västerbro tar slut och värmer människobraken som hamnat smått på lut. Nu går vi hem till söder, hem till våra systrar och bröder. Vi låg över en stund i norra Hagalund, men nu går vi hem till söder. Vi går över ängar och broar, och vi skrattar och visslar och tjoar. Vi är trötta som barn men ska sova hela dagen. Vi går över ängar och broar. Vi rör våra fötter med möda och våra ögon är smala och röda. Men när vi kommer hem ska vi sova i vår säng. Vi rör våra fötter med möda. Vi är nästan framme nu så vi säger hej och så gott. För jag ska vidare mot Slussen och hem till mitt eget slott. Nu går vi hem till söder, hem till våra systrar och bröder. Vi låg över en stund i norra Hagalund, men nu går vi hem till söder. Nu går vi hem till söder, hem till våra systrar och bröder. Vi låg över en stund i norra Hagalund, men nu går vi hem till söder. Nu går vi hem till söder, hem till våra systrar och bröder. Vi låg över en stund i norra Hagalund, men nu går vi hem till söder. Tjena, tjena. Är du? Så. Nu är det bara bra. Vi är ut. Ja, vi är ut. Ja, men det regnar som bara just nu. Ja, ja, det är fint det. Ja, jag hoppas att det gör så. Jag får lite rapport ifrån Hedemorsgatan 23. Ja, hur känns det då i Stockholm nu? Jo, det känns jätteroligt. Jättebra. Hur länge sedan var du var här? Ja, det var här. Ja. Jag bara sitter i min bors. Ja. Det var där åter. Det är värst. Jag tror att det är jätteviktigt nu när vi ska till en sal och halvtid. Yeah.
varit ute med någon kändis. Jag tänkte, vilka är de det? Du får länge. Ja, jag hoppas på sin lunda. Så var det typ. Här också tror jag Kurt. Ja. Är ni det känner igen mig jag? På något hotell? Vad sa du? Jag måste se lite. Jag har det. Ja. Nej. Ja. Det där fältet har du sagt ute. Vad sa du? Jag har ett kvarterat barn i Sverige. 60-63. Ja, Samuelsson. Hon. Polerad granit. Ja. Sverige. I fasaden. Det är en entré här. Var det för? Var det en huvudantenne här eller? Kostbacken. Ja. Strindberg. Jaha, var det där? Jag bodde där och sen dog han 1912. Ja. Han skulle också kolla. Det skulle han. Ja. Det måste jag få läsa sedan. Ja, jag har inte läst det själv så. Nej, hej. Det röda guldet. Oj, du kommer nära nu. Får bestämma vilken du ska välja. Det var bra. I den lådan där vid som jag fick precis. Fan, men det blir så krångligt så. Den blir lite som rostad. Mm. Ja, men vänta lite, jag ska få sallad också. Den där kan jag ta det fram, verkar rätt stor. Det var mammas det. Nej, det här var den mammas, tror jag. Nej, den får du vara med. Nej, den är inte större än, tror jag. Ja, det är konstigt hur man får olika. Och så har min bror blivit så här data. Han är skit ute på data. Och det han har över grejer har jag grejer. Mm. Jag har lite lätt för att lära än vad jag hade. Är du klar?
klar, Linnea? Ska du in på toaletten kanske något mer? Jag är klar. Får man lite mer ljus här inne än detta? Tvättpåsen med, så är det. Vart är de här stolta likadant? Va? Du, där tror jag. Där är jag någonstans. Mm. Ja, det måste jag göra. Här går det. Kommer inte ut. Ja, det är ditt gamla barnhem alltså. Ja, jag råkade in och ut. Sen bak, på baksidan var det så här långa backor som jag åkte på vintern. Ungefär som pulka, men då fanns inte pulka utan jag åkte på någon pappersbit eller på jaha. Byxorna. Va? Ja. Ja, åkte i backen på vintern. Jaha. Så fick jag åka hem. Emellanåt, men det var inte länge utan då kom polisen och hämtade mig igen och åkte hit med mig. Jag vet inte om förr var det sen backar det här va? Mm. Ja, man åkte. Ja. Vart är vi nu då? Centrum? Ja, det är Karusellplan. Karusellplan. Och det här var du växte upp? Ja, just det. Vi har det efter som tack efter stöd. Ja. Ja, det var skärk där. Sen var det en fiskaffär. Ja. Sen var det en tobaksaffär. Och sen var det en kläaffär. Och konditori. Ja. Två frisörer. Jaha. Färghandel. Och en... Ingenting. Det är tur det. Var akuta läkare. Är det kvar? Ja, det läcker fortfarande. Ja, nu åker vidare. Jag har två mjölk affärer på gatan. Jaha. Jag lägger ner mig och låter på Stockholmsbanan. Jag stannar med hjälp bakom bilarna. På vintern stod och tagit på fångar. Sen hänkat upp där borta. Där blev jag vägen. Jag satt bakom. Ja, du är det första. Är det där? På trappen, ja va? Va? Ja, på två trappen. Det är en hög trapp. Det är det båda de fönstren där, eller? Ja, det är det. Det var där inne. Jaha. Det är kul att vara här va? Det var andra port här, vet du. Det var så här vanliga port. Det var inte så här kullbanna då. Jag som var inne. Jag har killen som spelade sist. Satt bara rakt genom rutan. Och ska så inte sitta och ta. Vi ringade så fort som möjligt. Innan porten gick igen. Man var i hand ibland. Ändå upp till vår dörr. Jaha. Så det var så en sport. Jaha. Det var andra våningen. Ja, andra våningen. Jag vet inte. Jag var markis där. Jag vet inte. Du har aldrig varit här eller? Oh, du har varit här? Ja. Mamma och pappa också. Jaha, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Jaha, okej. Okay. Inte dom. Nej, men det här. Du kom till då när pappa kom tillbaka. Ja. Var det så? Ja. Jaha. Då kom du till. Det var folkpark utförligt. Var folkpark här? Ja, det var folkpark.
Ja, men visst är det fint här. Det är så mysigt. Jag trivs så jättebra här. Men nu bor han i Värmland. Ja, i Värmland. Ja, men det är jättebra. Ja. Tycker du om Värmland? Ja, det är bra. Mycket bra. Ja. Där du var. Ja. Ja, det var här. Sen jag fönstret där var. Lilla fönstret där. Och där inne bodde vi i köks. Där bodde ni? Nej, där är det som du bodde. Det var en stang som jag hade framför. Som jag hade ett litet tidigare. Jag kom med ribbe på en kines. Det var sån här vit gegga som jag fick så. Jaha. Jag hade inte bott så länge. Värdeslös och det ekar runt på kanten. Mm. Ja, han sa det. Är det samma färg och så eller? Ja, det är det. Ja. Det är Simon Bremo, där du säger. Och gäste. Man fick aldrig springa över den gården. Fick man inte göra det? Nej, ja. Jag gick från lekparken, för det var inte, det var så här farlig mark. Jaha. För du vet, det var också en nivåskillande. Mm. Så jag kom bort den nu. Jaha, oj. Det var inte på stubben. Okej. Men det gjorde ni ändå, eller? Nej, jag vet, någon gång kanske jag gjorde det. Mm. De två fönstren då? Ja, och köksfönster. Mm. Det är sandlådan. Var det sandlådan här? Ja. Jaha. Som jag grev i. Hamnar den igen. Är det den här uppgången du har gått i? Ja. Ja. Era ingång? Ja, här gick vi in. Här gick vi in, ja. Till era lägenhet? Ja. Mm. Hur känns det att vara hemma? Mycket bra. Det måste du göra. Det är ganska fint i gången. Det sa du, Pelle. Jag har en limpbageri då här nere. Jaha. Och där låg mjölkaffär. Där som var. Okej. Och det var här någonstans som prinsessa Lovisa. Där Lovisa. Klappa dig på huvudet. Ett vackert barn. Ett vackert barn. Så. Du är säker? Ja. Ja. Jo, det var här jag för det kronprinsbarnet på den gatan. Ja. Och här gick det till trean spår man gick här. Asså? Det var en bra plats. Jag var väl ett och en där på den här. Jag på rälsen och så körde spårvagnen. Det var en så här stor ett. De blev dubbelt så stora. Det här som jag var inte med. Var det här då? Ja, det var precis jag. Gick man in där då? Ja, och så världens fart över gården och så in på min gård. Och man hann. Som dötte ner honom. Ja. Han gick så jävla langsom. Ja. Hur gammal var du då, Kurt? Jag var 8, jag var 9 kanske. Jag var 8.
Jaha, vad är det här? Är det skolan här, Kurt? Ja, det var Sveriges största skola, ja. Jaha. Vad var det här? Det här spelade fångarna fotboll? Ja. Och du spelade fotboll med dem? Ja. Ja. Förstår du inte hur det gick? Nej, hur kunde det gå till? Hur kunde det gå till? Att vi fick gå in och spela med dem? De var utanför två. Jaha. Innan vi åkte hit, en sån här hundkoppel, vet du, som gör till 100 bara kan släppa efter och pappa får gå och så kan han dra in han igen. Här klättrar du för alltså? Upp till första pelaren där då?
vad gött va? Sätt, vet jag, jag tror inte ens. Jag har en slags här. Kalker i stänglan. Det är bara en del tystnad med allting som. Nu möter han krampan här, vad vet du, på frysen? Ja, de har jag i frysen. Det la jag i direkt när jag kom hit. Det är det nya. Här har ni inte varit, eller hur? Ja, det har varit jättetrevligt. Ja, skvättet upp på här toaletten. Ja. Framför, jag vet inte, jag fick stå på sidan här. En snar fågelkväll vid båtarna där vid grannhotell där som masarna bäcknar rabbel och snask, ja och nyplockad mask, ett par spänn för en ask. Här är strömmens brus, vårat riksdagshus och Norrbro, Rosenbad och en slottsfasad, det är våran stad, ja Eken.
Sen flyger vi över till Västerbron. I dikt och ton ska man ta motion. Ser ni stillot på ön och Pålsundets strand, gamla krokiga pilar och båtar på land. Och Norrmälarstrand med ett långt, långt band utan lykter idag. Det är våran stad, det är våran stad. Ja, Eken